Ball mot Boman. Och så blir det Baldvinsson! Han är inte alls tokig. Skapar oreda. Boman. Mot Baldvinsson! Ja, de... Baldvinsson. Blomberg, kan det här bli någonting? Rockas undan igen och Baldvinsson snor bollen framför Augustinsson. Baldvinsson, McLang går emot. Baldvinsson har bra fart. Kommer fri med Sandberg och avslutar i mål! Vilket tryck i steget ifrån gudjon Baldvinsson! Inspelet är bra mot Boman och i mål! Och det är gudjon Baldvinsson! Visar på känsla. Rojas inspel då. Aj, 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 vilken satsning. Här kommer Baldvinsson och då kommer mål för Halmstad. Tänk Torsson. Johan Blomberg, Blomberg. Och vad snabb han är. Släpp inåt bakåt bara för Jesper Westerberg. Westerberg provar nytt inlägg. Och så kommer oj. Baldvinsson gör 1-1. Och det är ett nytt drömmål. Och det är precis i det där hörnet. Strindorsson, bra passning till Fagerkrans. Fagerkrans lyfter mot Viktor Ljung. Och här kommer 2-1 för Halmstad. Vid den bortre stolpen dyker Baldvinsson upp. Langgren och så kan Selaković hitta en djup led mot Baldvinsson som kommer loss. Hur långt kommer Baldvinsson? Baldvinsson kommer väldigt långt. De är tusan. Det är väldigt... Man har ju producerat väldigt bra på hemmaplan, men i den här matchen inga mål än och Baldvinsson provar med skott.